så bråttom med det. Det var bara en 30 kronor mer än Sverige Express, men ja. Ja, men det kommer, det är på väg. Ja. Och sen var det 400 kronor rea på det här grafikkortet också. Mm, Black Friday. Men, ja, de flesta var ingen rea på. Nej. Jag tror det skulle vara mycket på grafikkort, men... Och sen då, det här grafikkortet fick de med Assassin's Creed Origins också, såg jag. Jaha, ja, det är det. Det var efter jag hade köpt det. Det är ett nytt spel. Ja, jag också. Jag tror inte jag kommer spela ännu mycket, men... Ja, nej, men det är med mig. Ja, bara en liten bonus för att spela. Dator. Ja, man köpte grafikkort. Efter 3-0-4 i tredje perioden ökar City-ledningen till 8-3 genom mål av nummer 2, Jakob Lindgren, utan assist. Come on.
Efter 6:31 i tredje perioden så reducerar Göran till 8-4 genom nummer 27, Viktor Wisten, utan assist. Ja, efter 7:25 så reducerar återigen Gullänget till 9:05. Målskytt nummer 22, Filip Järvi. Assist nummer 30, Kasper Lundqvist. Ökar siktet till 10-5, målskytt nummer 20, William Sjödin, utan assist.
11.44, drabbad sitter av en utvisning. Och det är nummer 99, Felix van Gelinder, 2 minuter påspel. Efter 12.52 utökar sittledningen till 11.5 genom nummer 18, Joshua Sjöström, utan assist. Thank you.
Efter 14.20 i tredje perioden så utökar City-ledningen till 12-5 genom nummer 88, Elliot Söderberg utan assist. Come on.